Du vågar inte. Nej, du vågar inte. Jag är lilla ägaren. Fan, du vågar inte. Vi ska göra. Men det är gammal alla. Slår den så åt dig. Stå åt fan. Sista gången nu. Där då. Där nere. Men stick. Knuffa inte på mig. Men stick. Knuffa. Hej. Ta det lugnt, på. Hej, ta det. Nu gör vi som säger. Nu får du en chans. Litar du på mig? Jag har gjort det. Litar du på mig, frågar jag.